Hej! Känner ni till reklamombudsmannen? Mm, somliga gör nog det. Det var de som tidigare i år bland annat dömde Barnhoff för en könsdiskriminerande reklam. De som har glömt bort vad det var för en bild så kan jag visa den lite snabbt här, hoppas jag. Ja, den här klassiska bilden, den dömdes alltså. Jag gick därför igenom reklamombudsmannens alla beslut för i år och nu så ska vi leka tillsammans! Ja, tävlingslek! Utmana dina vänner eller tävla mot dig själv. Reglerna är lika enkla som geniala. Jag presenterar en anmäld reklam och du gissar sen om den friades eller fälldes. Och vi börjar med kosttillskottet Biodrain. Här är det alltså inte en reklam som är anmäld utan det är själva förpackningen. Enligt anmälaren är en naken kvinnokropp i en sexualiserande och objektifierande position irrelevant för vad produkten i sig är? Vad har en naken och sexualiserad kvinnokropp med kroppens naturliga utrensningsfunktion att göra? Frågar anmälaren. Medan då Biodrain menar att man vill visa en frisk kropp eftersom att man håller på med kosttillskott. Nå? No. Ja, Reklamombudsmannen finner att bilden på förpackningen är könsdiskriminerande genom att hon är helt naken samt den pose hon sitter i som, där hon framställs då som ett sexobjekt. Hmm. man kan ha olika syn på det där men det här är Reklamombudsmannens beslut. Nästa reklam är glassen Lohilo. Alvesta Glass AB eh, repostade ett inlägg på Instagram Det var en kvinna som käkade glass och hade lagt upp den bilden på sin Instagram och Alvesta Glass tyckte det var lite kul i och med att det var deras produkt som lades ut och då la de ut bilden Sveriges kvinnolobby anmälde bilden och menar att, citat Enligt anmälaren är reklambilden starkt objektifierande och sexualiserande. Fokus ligger på kvinnans bröst och inte produkten som marknadsförs, glas. Bildens positionering och beskärning förstärker objektifieringen. Reklamen är kränkande och nedvärderande för kvinnor i allmänhet. Alvesta glass och sin sida menar att de bara tyckte det var kul att någon käkade deras glass och eh, valde att lägga ut deras, eh, hennes bild då på sin egen Instagram. Ja, bilden fälldes. Nästa reklam vi ska titta på är eh, Blocket om kvinnliga bilköpare. Så här stod det i annonsen Vi ville veta mer om just de kvinnliga bilköparna och fick till exempel reda på att 14% anser sig vara ganska eller mycket bilkunniga samtidigt som 22% oroar sig för hur de ska bli bemötta i bilhallen Här finns massor av möjligheter att bidra till att bilköp ska förknippas med trygghet, expertis och god service Ta del av rapporten via länken nedan. Trevlig läsning! Anmälaren menar att Blocket skulle mena att det är häpnadsväckande att 14% av kvinnorna ser sig som bilkunniga Nå, hur gick det? Ja, Reklamombudsmannen håller inte med och annonsen frias Fantastiskt! Nästa annons kommer från Stadium Enligt anmälaren är det en sexuell posering för att locka till köp mer eh, än att det är två personer som stretchar efter ett träningspass Den mörkhyade kvinnan fungerar som stolpe för den ljushyade kvinnan när hon ska stretcha den mörkhyade kvinnan ser in i kameran med ett ledset ansikte Framställningen är en stereotyp för hur svarta porträtterats genom tiderna, anser då Anmälan Vad tror ni att reklamombudsmannen tyckte? Är det här eh, rasistisk reklam eller icke? Ja. Reklamombudsmannen håller inte med och friar den här reklamen. Den är inte rasdiskriminerande. Nästa reklam vi ska titta på är Termex Fläktar. För er som inte riktigt hann se vad det var vi visade här så är det alltså när man kommer in på t hemsida så möts man av en bild på en köksfläkt och därin till så är det en svart cirkel med vit text där det står Kan du tänka dig? En som suger En som viskar En som ser bra ut Och där finns också en länk som man kan trycka på för att komma in på deras Youtube-kanal där de visar en film om de här fläktarna då som eh, suger, eh, inte låter speciellt högt och är eh, snygg då enligt eh, reklamen. Jag eh, länkar till den här Youtube-filmen längre ner här under min film. för att Den kan ju vara spännande att titta på. Nåväl, enligt anmälan då så är det uppenbart att det är kvinnoförnedrande det här. Vad tror du? Ja, det är kvinnor förnedrande, det är könsstereotyp, det är elak, det är fruktansvärt, det är Jag kommer citera här vad reklamombudsmannen skriver. Det måste framstå som klart att anspelningen en som suger, en som viskar, en som ser bra ut syftar på en kvinna. Vilket sedan ställs mot det faktum att reklamen handlar om köksfläktar. Opinionsnämnden finner att de anmälda påståendena uppfattats som plumpa och att den sexuella anspelningen på en kvinna saknar relevans för den marknadsförda produkten köksfläktar. Mm. Så kan man se det lite stereotypt. Bara kvinnor suger, viskar och ser bra ut enligt reklamombudsmannen. Nåväl, vi hinner med en till här tänkte jag och då är det Spelbutiken som säljer Nerf. Mm. Spelbutiken säljer alltså leksaksvapen av märket Nerf. En reklamtext som finns på sidor runt om i världen har då följt med här då till den svenska butiken och den här reklamen inleds med orden Boys can build their own blaster for each mission. Är det någon form av könsdiskriminering? Ja, jag vet inte. Enligt anmälaren så anger reklamen att skjutleksaken i fråga enbart är till för pojkar. Vilket riskerar att cementera gamla könsroller. Vad tror ni att reklamombudsmannen tycker? Mm. jaha. Där ser man, där ser man. Det här hörde ni var ju en skojig lek. Vi borde ha fler sådana här framledes, kanske då också med lite bättre teknik, lite bättre bild, lite bättre allting. Min utrustning här hemma håller på totalt krascha. Den sista filmen jag skulle lägga upp var 94 uppladdad, och dog den datorn som jag använde där så att den filmen får vi aldrig se. Eh, Nåväl, hjälp mig gärna att eh, utveckla den här verksamheten. Det kan du göra genom att swisha till 073-50 440 alltså 073 50 90 440 eh, Följ mig på sociala medier. Det finns på Facebook, Instagram, Twitter VK, GAB vet vi inte riktigt om det får lov att finnas eller inte, det motarbetas aktivt av olika stater Men finns det kvar så finns jag där och på Minds och så vidare, jag finns lite överallt Sprid den här filmen överallt den ni kan och tumma upp den så att fler får syn på den och prenumerera på min kanal jag hoppas att du har haft mycket nöje av den här fantastiska leken och så ses vi snart igen. Tack!